Varje 2 minuter så blir det en ny färg, och om jag nuddar något block med den färgen så kommer det inte sluta bra för mig. Blir färgen grön och nuddar gräs, whoops, så dör jag. Vad är det favoritblock i Minecraft? Skriv i kommentarerna så kör vi igång med det här. När som helst så blir det lite döda färger. Och ja, det är hur det här kommer att gå. Får vi en färg som grön, och vi är puffkörda direkt liksom. Så vi måste samla lite material här i början för att kunna överleva valen som kommer. Okej, 3, 2, 1. Den var grön! Nej, första färgen blir grön, okej. Oh my god, okej. Det här var inte typ det värsta jag kunde få i början. Åh, nej, okej. Åh, jag var nära att gå på det där gräsblocket. Det här är så farligt. Okej, hörni, vi får göra så här. Vi får göra en massa slabs så vi kan använda oss för att bygga oss ifall vi behöver. Vi får bara bygga bro här över liksom. Åh, rakt ner i vattnet. Åh, järn, nice. Vi kan vara här lite under vattnet och i grottor, för här finns det ingen grön färg åtminstone. Okej, 3, 2, 1. Purple. Okej, det är... Vänta, vart finns färgen lila någonstans i världen? Går det ens typ att hitta en så här i naturen, eller va? Det gäller att hitta lite mat och kanske hitta lite mer järn någonstans. Här fanns lite järn. Snälla, ser det bara mer än en. Det var bara en enda järn. Åh, här fanns det mycket. 3, 2, 1. Vit. Vart finns det vit färg? Jag antar att björk hade räknats in i det. Får vi sitta här och vänta i vår grotta medan mitt järn håller på att smälta. Och vi kan göra en liten stil. Vi kan göra en liten hink. Vi kan, jag antar att vi kan göra en pickaxe. Varför inte? En sköld kan vara bra att ha. Åh. Okej, nu blev det där glasbrocket tog bort min lilla dörr, men det blev röd nu. God middag. Åh, nej, åh! Jag såg inte på en ny färg! Nej, vänta! Kan jag ens respawna? Hallå? Snälla? Du skojar mig! Ni säger chatten, nu räknar ni 3, 2, 1. Åh, det var grön färg igen! Nu måste jag sitta här i 2 minuter till. Kolla, det finns ett glasblock här från när den bytte färg. Om jag bara kan få respawna på det så är vi golden. Ja! Yeah! Oh my god! Yes! Jag spawnar på den. Oh my god! Okej, det där är sjukt. Purple, okej. Okay. Då kan vi gå här. Okej, dags att hitta mina items. Jag tror jag gick åt det här hållet. Och vad blir det? Gult, okej. Okay. Då är vi ganska trygga. Jag tror sand hade räknats som gult. Men då nuddar vi inte en öken. Där ligger mina saker. Yes, okej, det springer längre. Okej, vart är maten där? Då fortsätter vi vårt äventyr på att hitta en lavpool eller någonting för att ta oss in till the nether. Och 3, 2, 1. Rött. Åh, jag står precis bredvid den där busken. Okej, då var det bra att inte vi gick in i den. Skulle jag vilja ha en säng vid min netherportal sen ifall jag råkar typ nudda av färg jag inte får. Fattar ni? Får, för jag håller på och... Eller får. Och min... Åh, min färg grön. Okej, tur är precis kom vid vattnet. Men jag tror även att de här är dödliga. Hello, diamant. Oj, diamant. Nice. Inte riktigt något bra härifrån, men... Och så fast lite ett hål. Tycker vi att 2 sängar och sätter en spawn point här ifall något händer. Okej, det blir röd färg. Men ifall något händer så bara går vi och sätter en spawn point här mitt i skogen ifall, ni vet. Alltså jag ser ingen lavapool här med också en iglo där borta. Okej, färgen brun blev det. Så typ logsen där antar jag är bruna. Det är inte så mycket annat som är typ brunt i Minecraft. Så jag tror det är ganska tryggt. Dirt. Nej. Okej, vi får inte nudda dirt kommer jag på då. Dock en liten röd säng, den tar jag. Och där borta har vi en lavaportal. Eller inte lavaportal, en nederportal. Men den har lite lava under sig. Vänta, va? Jag nuddar inget brunt. Wait, what? Det var tur jag satte spawn där nu. För oh my, vänta, va? Vad nuddade jag? Där är alla mina saker. De bara ligger där på isen. Men okej, vad är det som är brunt här? Räknas det? Oh, dirt, den här underräknades. Oh my god, det där är dumt. Dumt. Ja, men då drar vi till den här nederportalen och hoppar in dit. Men först måste vi sätta vår spawn point här. Sådär. Jag kom på nu att det fanns ingen lava här. Jag trodde det fanns en del här, men det kan vara bara för vi är mitt ute i vinterlandskap. Nu kom på att ni satt och spawn här. Nu tar jag bort den här. Nu kommer jag spana ända hela vägen hemma. Det finns en by där framme, hörni. Kolla på det där. Och så kan vi bara... Hoppas ni nu det är något grått här nu. Här kan vi sätta spawn. Här finns det mycket med sängar. Säng, säng, säng. Strays. Säng. Säng. Tack, tack. Jag har spawn här i alla fall.
Aj, du campa utanför dörren. Ja, men ja, jag sov den först och sen kan jag nog ta lånen. Ja, men tacka för den. Herp. Återigen, jag vet inte vart lila finns här i världen. Så jag är inte jätterädd för att råka nudda något lila. Ah, det är inte enkelt när det är svårt. En till by på bergen där. Jag menar, mer sängar hade varit nice ifall vi skulle gå och döda Ender Dragon i framtiden. Jag kanske borde fråga alla byborna ifall de har sett någon lavapool här omkring. Hej, har du sett någon lavapool här? Hej, du. Märkligen så blev tur att det inte blev färgen vita, för här hade jag varit döden. Men du har inte sett en lavapool. Alla ignorerar mig. Ja, de vill väl inte berätta vart det finns en. Och vad blir det för färg? Grön! Nej, men skojar du mig? Jag skulle precis gå in till land. Jag får väl inte gå på land då? Då gör det så svårt för mig att bara hitta lite lava. Vända lite hörni. Om jag har tre obsidian, lägger två där och tar bort den där, så har jag en portal. Vänta lite hörni. Vi kan göra vår egen portal här under vatten. Så där. Och nu vill jag bara hugga bort det här. Och efter 58 år så huggde jag sönder den. Bam. Snälla inte. Vitt, okej. Okay. Nej, vänta. Glasbrock tog sönder min obsidian. Nej, va? Nej, men skojar mig. Ja, då får väl inte ha en portal där. Och vi får väl dra vidare. Jag ser ett enda lavablock där som spanar in. Oh my god. Ifall vi hämtar den, lägger den där i portalen, så får vi ett nytt obsidianblock. Vi hämtar den. Tackar. Okej, men vi sätter vår span här under vatten ifall vi tar sönder det. Och vi placerar ut vår vattenhink där. Ja, nej, det ser lite konstigt ut om jag får säga det själv. Och 3, 2, 1. Okej, grått. Det är nog grått här i nedre i alla fall. Nej, vänta, va? Nej, nu där det var salt och det var grått. Nej. 3, 2, 1. Grön. Nej, men skojar mig. Den vet vad jag vill. Jag vill hämta trä, men det får jag inte. Men alltså. Nej, jag nuddar kelp. Ja, men det är lugnt. Det var precis bredvid vår säng. Blå, du skojar mig. Men vänta. Så här kan du inte göra emot mig. Jag spanar under vattnet. Okej, purple. Mina saker, snälla, jag behöver dem. Mina saker ligger där. Nej, en piglin är på mig också. Oh my god. Jag har fallit tillbaka våra saker och block. Rött. Nej, men det är bra att vi har en Soul Sand Valley i alla fall. Men jag byggde mig med Netherrack. Och jag spanar på Netherrack. Jag kan inte ta mig ur den situationen. Alltså, jag kan inte. Jag kommer alltid spana med blocket. Vad är det här? Ett. Yellow, okej. Vad har hänt? Va? Huh? Varför är det 1000 fiskar och 1000 bläckfiskar? Ursäkta mig, jag håller på att lagga sönder. Okej, mina saker. Yes. Alltså, de är överallt. Åh, en bärsten. Åh, pigstep. Här har ni mycket piglin. Ska jag få låna er? Typ, kan ni alla bara gå in dit? Tack. Och minus vänt på att de där ska trade, ska jag väl lika gärna spela upp lite musik. Lite mer än en pearls, tack. Har de slut på grejer? Vänta, va? Jag får nyss ner i ett hål här. Men, vad är det jag ser? En till bastion. Tyvärr inget fortress, men vi kan få mer än en pearls. Det är en till bastion där. Wait, what? Okej, 3, 2, 1. Rött, okej. Det är bra vi precis kom in till den här bastion. För att annars hade det varit svårt att gå i. Åh, hej på dig, Brute. Jag tror verkligen jag dödar dig. Dock har du... Det är 3 Brutes. Ursäkta mig. Åh, jag såg nyss att den droppade enderpearlen här nere. Aj. Ja, kom hit då. Aj. Oh my god. Ska jag behöva lura er på det gamla klassiska sättet, eller va? Varför åker du inte ner i trapdoorn? Är du smart? Alltså, du puttar in din... Oh my god. Tack. Nej, vad nuddar jag? Var det något grått? Var det bara salt i bergen? Nej.